Hej och välkomna till ett regnigt Borås och en morningstar. Jag och Lennart är här idag för att faktiskt göra lite starrar. Och så har vi suttit och fikat lite. Och vet ni vad som är väldigt, väldigt bra? Det är faktiskt väldigt bra att ha vänner. Eller kompisar, eller föräldrar, eller någon ledare, eller vad det nu kan vara, som man kan hålla lite tankar med. Alltså om man tänker och funderar på någonting så kan man säga, ja men jag funderar på det här. Ja då kan en kompis kanske säga, ja men har du tänkt så här? Eller ska vi göra så här? Nu spelar den en psalm här som jag kan... Ja, i alla fall. Nej, men att man bollar tankar och idéer helt enkelt. När man inte riktigt vet vad man ska göra eller man kanske står inför något beslut och ska jag, ja, vad det nu kan vara. Då är det väldigt, väldigt bra att ha vänner. Och idag har jag och Lennart, vi har bollat lite tankar, eller hur? Det har vi gjort. Mm. Jag vinkar, nickar här. Ja, nickar här. Och man kan faktiskt bolla väldigt mycket med Jesus också. Om man funderar på någonting eller tänker på något eller vad det nu kan vara. Så kan man säga, men Jesus, nu vet jag inte riktigt. Hur ska jag göra med det här? Eller hur ska jag vara mot den kompisen? Eller hur ska jag tänka med den här personen? Eller vad det nu kan vara. Det kan vara många grejer som man behöver tänka ett extra varv med. Och då kan man tänka att det är bra att göra det med Jesus och med sina kompisar. Det var dagens starre. Då får vi sjunga med i klockspelet i salmen, tycker jag. Ha en bra dag.